Tjena folket och välkomna till en sprillans ny video. Idag ska vi köra en gaming-video och jag älskar ju gaming, det vet ju ni. Och jag tror även att ni kommer faktiskt tycka om den här videon. Så att jag säger redan nu, tumma upp den här videon, okej? Jag lovar, det här kommer bli awesome. Idag ska vi alltså jämföra gear. Och då menar inte jag gear med så här småfjuttiga skillnader. Jag pratar tusentals kronor. Närmare bestämt 10 000. Det är 10 000 kronors skillnad på de olika setupsen, eller de olika gearen vi ska pröva idag. Och då är frågan helt enkelt, hur mycket kommer det här påverka mig in-game? Är man så jäkla mycket bättre med extremt dyr gear? Eller räcker det med någonting lite billigare? Och till produkterna med lite högre priser så har jag tagit det mesta ifrån Zoe faktiskt. För att det ligger mig väldigt varmt om hjärtat. Till exempel så köpte jag min första Zoe-mus bara på grund av anledningen att Forest spelar med den ifrån NRP. Och sen dess har det bara rullat på. Zoe är ett jättebra märke. Vissa saker är lite dyrare, men ja, at the end of the day så får man ju väga för- och nackdelar med allting, va. Vi har i alla fall deras nya mus. Det är inte en ny form eller någonting, utan de har helt enkelt bara bytt ut själva sensorn. Förut var det nog en 33-tida i den här, tror jag. Och nu sitter det en 3360 här i då. Och där är EC2B. Finns ju även EC2A också. Deras standardmatta GSR. Ja, jag ska säga priserna. Den här kostar 800 spänn. Mattan kostar 400 spänn. Det här tangentbordet kostar ungefär 1400 kronor, tror jag. Om jag inte minns helt åt fnattran, okej? Okay? Och det är liksom skönt och gött. Och allmänt stadigt, okej? Okay? Det är liksom rejält, ingen plast. Jo, det är ju plast, men ni fattar vad jag menar. Och så har vi då skärmen. Den här skärmen är helt sjuk. Den kostar ungefär 5 500, vilket är väldigt mycket pengar. Men jag förstår, alltså det är en 240-hertzare, vilket är helt stört. Men man ser ingen skillnad på det, Daniel. Jo, det gör man. Speciellt om du går från en 60-hertzare som vi ska spela med om en stund till en 240-hertzare. Det är som natt och dag, tro mig. Och den här kommer ju liksom med en kontroll, va? Som man styr alla inställningar med hur man nu vill ha det liksom. Det finns ju massa sköna funktioner. Till exempel, ni vet det här Digital Vibrance, eller när man höjer saturation på radion, grafikkort och sånt. För att få mer färg och sånt. Det behöver man inte göra med den här skärmen. För det kan man liksom ställa in, så har man bara en knapp och sen så fixar det sig själv. Nu är det hur mycket färg, så jag vet inte hur mycket det syns i kameran där. Så det här belastar ju heller inte grafikkortet för 5 öre, eftersom allting sker i bilden istället på skärmen. Alltså de håller på typ skyffla bort löv och skit där utanför. Nu när jag spelar in. Hallå! Skitsamma, jag kommer länka alla produkter här nedan. Tyvärr så har jag inget Zoe headset, så jag kommer köra med Razers Treasure Ultimate. De här ligger ju på 2800 kronor. Det är trådlösa rackare. Tyst! Ja, jag får pausa videon lite då. Det här funkar inte. Jag blir vansinnig. Åh, herre min jäkel alltså. Ja, i alla fall. De här grejerna då kommer få utmana ett gamingpaket, kan man säga. Så här bara. Jag hörde av mig då till mina polare på Max Gaming. Och frågade bara, kan ni plocka ihop det absolut billigaste av det billigaste av det billigaste till mig? Så jag får se liksom hur bra det faktiskt är. Och då skickade de mig helt enkelt det här paketet. Det är från Trust och kostar, lyssna nu, 400 kronor. 400. Det här går på ungefär 11 000. Jag skriver nog bara 10 000 i titeln för att det är ett jämntal sånt. Men det här kostar närmare 11 000. Och här får man alltså med tangentbord, musmatta, mus, headset. Inte en skärm dock. Men jag köpte den ifrån Blocket som kostade 400 spänn. Så att då blir det 800 totalt. Så kanske vi kan runda upp det då till en tusenlapp kanske. Så blir det väl 1000 kronor gear versus 10 000 kronor gear. Ja, men det blir jättebra. Så kör vi. Okej. Men jag tycker vi börjar med den dyra. Och sen byter vi helt enkelt över till den här. Jag har inte provat den här eller någonting. Så att, nej, det här ska bli kul. Och jag tänker ju att jag kör ju med er där och där för att ni ska få en hyfsat, ja, men bra vinklar. Jag tror det duger så. Jag hoppas det duger så. Vi kör en solo Fortnite. Let's fucking go. Och som jag sa då, man kan göra allting, kan man göra ifrån denna.
Man kan byta profiler om man inte tyckte den var bra. Kan man byta till någon annan. Den tyckte jag var lite blek till exempel. Så vi tar tillbaka till den vi hade. Let's fucking do this. Jag har ju knappt spelat med den, men den här nya, jag vet att 3360 sensorn, att den är fin som smör. Riktigt bra faktiskt. Nu var det någon bredvid mig. Ja, tjena brorsa. Nu har jag en skit. Man ska inte samma ställe som jag också. Jag tror att han är här någonstans och vill mig inte väl. Vad fan gör han? Fan, han har ingen shotgun för. Herregud, det var nästan jag chokade sönder det här. Det är inte bra. Ja, det ser ju vilket proffs det är med dyr gear. Det är ju bara därför. Can't touch this. Can't touch this. Där har vi en launchpad också, det är bra. Jävla kul. Fan också. Nej, alltså vad gör jag? Det där kunde ju sluta bättre. Jag kan väl erkänna det då. Men, okej, jag skäms jättemycket. Kan inte tömma upp den här videon så att jag mår lite bättre i alla fall. Just nu, mitt hjärta i tre delar, okej. Jag trodde att det där, den här HP-lådan, fan jag kan inte ens prata, att den skulle läggas till de andra. Men så blev det inte. Den replaceade min shotgun istället utan att jag tänkte på det. Sen blev det close combat och då var det ju lite svårt. Men nu byter vi gear. Okej, bara så att ni är liksom med på hur billigt det här är. Så det här tangentbordet, den här musmattan, den här musen, det här headsetet och den här skärmen kostar lika mycket som den här musen som vi precis använde. Den kostar 800. Det är helt sjukt. Alltså helt ärligt. Det här är inte så jävla pjåkigt. Faktiskt. Jag trodde det skulle vara riktigt då. Det här headsetet till exempel. Visst, det är inte jättesnyggt och så. Eller känns robust eller någonting. Men det är liksom, det är ju ett headset. Musen är cool.
Liksom. Se om vi kan få den närmare här. Ser ni eller? Den är ju ball. Lite musmatta kanske. Men ja. Jag tycker vi kör oss ett game. Kom igen nu. Vad händer? Ah! Woohoo! Alltså, folk har ju fan ingen chans. De har ju fan ingen chans, säger jag. Alltså, jag är fan imponerad på det här, alltså. Vad kom jag förra 12:e, va? Det ska vi nog kunna ta. Men jag träffar ju han, varför dör han inte för? Ja, men vi kan komma överens om gear spelar inte jättemycket roll i... Nu är det mycket här, det spelar ingen roll. Gear spelar inte jättemycket roll i Fortnite i alla fall. Det är så mycket kan vi säga. Nu är inte jag jättebra på Fortnite, men ni har ju grejen. Däremot tror jag att det kan skilja sig i andra spel, typ CSGO. Hade ni velat se en sån här jämförelse i CSGO, tumma gärna upp den här videon. Kommentera det nedan också så att ni är väldigt tydliga med det. Så ska vi se om vi kan ordna det, för det hade nog varit väldigt intressant. För där är det faktiskt så att mus och musmatta spelar väldigt mycket roll, enligt mig. Så gör vi. Så ses vi helt enkelt i nästa video, men tills dess så får ni ha det så sjukt jäkla bra. Jag får inte säga jävla längre, men nu gjorde jag det ändå. Fuck! Puss.